Kärlek. Luktar gott. AC. Med AC. Ja. Made in England. Så. Sen, karossen stod inte så jävla långt. Ja, ventilation verkar bra. Ja. Det här är en bra bil. Jag gillar målet och jag gillar målkaptarna. Big Moon. Här står han och går. Jajamän. De mår ju bäst att bara stå och gå. Ja, jag får gå från oktober, vet du. Det mår de bara gött av. Ja, Jo. hoppa. Precis. Hej ju. Ja. Det är tur att ni inte har någon celebis här i byn, för då Nej. får ju traktoren bast. Ja, får jag basta. Jodå. Han svarar. Och där satt det.